om man lyssnar, om någon vill lyssna på lungorna kanske här, så kan det vara andning. Hur går det? Har du ont? Mår du illa kanske? Du mår lite dåligt. Jag ska sätta upp dig lite mer då kanske. Om du mår dåligt. Ja, det känns mycket bättre. Det känns bättre, va?